klicka på konto, verktyg och skriv ett namn på din arbetsyta. Hitta på en kurskod. Om du skapar en kursyta för att jobba med material till en kommande kurs så kan du skriva samma namn på som kursen är och samma kurskod fast du lägger till exempel test eller arbetsyta efteråt. Sen klickar jag på skapa kurs och bekräfta. Och då kommer den in i listan här. Här under kan jag också radera de testytor som jag inte vill ha. Om jag klickar på översikt och går in på min nya arbetsyta och HKR-verktyg så kan jag också bjuda in kollegor genom att skriva deras namn. Bekräfta där. Och här är det bara att lägga till flera om man vill. Observera att du inte kan ha några studenter i en sådan här yta, utan den är enbart för kollegialt samarbete eller för att skapa material.